Mekanisk energi, ett viktigt begrepp i fysiken. Det är summan av den kinetiska och den potentiella energin. Och den är alltid konstant för en viss händelse, för ett visst skeende. Den kinetiska energin, det kallar vi också för rörelseenergi. Det är alltså den energi som beror på hastigheten. Så VK, det är MV2 genom 2. Vi ska strax visa hur vi kom fram till den här formeln. Den potentiella energin, det är lägesenergi. Alltså den beror på höjden i ett visst, i vårt fall ett gravitationsfält. VP är MG gånger H. Och G är ju det som är gravitationsfältberoende. Är det på jorden så är ju G 9,82. Ska vi formulera en beskrivning av den kinetiska energin med ord? Så låter det som följande. Ett föremål som rör sig har en kinetisk energi som är lika med det arbete som behövs för att sätta föremålet i rörelse. Den här likheten mellan arbete och energi är väldigt central och viktig att ni håller koll på. Potentiell energi. Ett föremål med en massa m som är på en höjd h över en fritt vald nollnivå har en potentiell energi som är Vp lika med mgh. Jag har hittat en Java-applet som illustrerar den mekaniska energin på ett väldigt bra sätt, enkelt bra sätt. Det är en vagn här, den röda, som åker längs en bana och där det finns en höjdskillnad. Och den mekaniska energin är summan av kinetisk och potentiell energi. Den svarta stapeln är den mekaniska energin. Potentiell energin är den lila och den kinetiska energin är den gröna. Och ni ser att den svarta rör inte sig. Det beror på att summan hela tiden är konstant. Så i botten, då är den lila 0. Där har den ingen potentiell energi. Men å andra sidan är den gröna då maximal. Och lika stor som den svarta. Så i bottenläget så finns det bara rörelseenergi. Medan i toppläget där finns det bara den lila. Det vill säga potentiell energi. Och det har vi även där. Och de där punkterna var ju de vi sa vi kunde utnyttja för att bestämma det här systemet. Antingen bestämma en höjd eller bestämma en hastighet i bottenläget. Kan man utnyttja de här speciella positionerna när den mekaniska energin enbart består av antingen potentiell eller kinetisk energi. Jag ska visa lite kort hur man kan komma fram till de här formlerna för kinetisk och potentiell energi. Om vi har en låda med massan m som påverkas av en kraft under en viss sträcka, så ska vi se, vi har sträckan s och vi har kraften f på det viset. Det kommer då att göra att lådan får en hastighet, och Newtons andra lag, den säger att massan är lika, kraften är lika med massan gånger accelerationen. Och sträckan då vi har en acceleration ges ju av a till 1 genom 2. Och hastigheten ges av accelerationen gånger tiden. Det här är kända formler från rörelselagarna. Så arbetet är ju kraften gånger sträckan. Vi har en konstant kraft under en sträcka S. Och det innebär ju att vårt arbete kan skrivas som massan gånger accelerationen gånger sträckan som är a till 1 genom 2. Och gör vi lite algebra på det här så ser vi att det här kan vi skriva som mv2 genom 2. Om vi istället tittar på potentiell energi, då ska ju lådan lyftas en viss höjd h. Så då har vi en höjd h, massa, vi har fortfarande en massa m. Då har vi tyngdkraften. Och för att lyfta lådan måste vi applicera en kraft f i motsatt riktning, som är lika stor som tyngdkraften. Och det arbete som vi ska utföra är ju f gånger s, eller i det här fallet f gånger h. Och eftersom F är lika stor som tyngdkraften så är arbetet lika med tyngdkraften gånger H. Det vill säga MG gånger H eftersom FG är lika med MG. I det här sammanhanget kan vi också ställa oss frågan vilken hastighet skulle en låda med massan M få om den faller fritt från höjden H? Det har vi ju pratat om tidigare när vi pratade om rörelselagarna. Men det kan man få fram här på ett alternativt sätt. I högst upp har den ju bara potentiell energi och vid nollnivån har den ju bara rörelseenergi. Så den mekaniska energin kan vi ju
utnyttja här för att sätta de två lika. Och då faller det ut att hastigheten är 2 GH. Exakt samma resultat som vi fick med hjälp av rörelselagarna tidigare i kursen. Så återigen, samspelet mellan den potentiella och den kinetiska energin går att utnyttja för att lösa många olika typer av frågeställningar. För naturligtvis nämna också att i vår vardagliga, vår verkliga värld så är det ytterst ovanligt att den mekaniska energin är bevarad. Det är väldigt praktiskt att anta att den är det när vi ska räkna på det, men i verkligheten så vet ni att den här vagnen kommer inte fortsätta så här i all evighet. Vi kommer att ha friktion och det innebär förluster. Det innebär alltså att den mekaniska energin är inte bevarad. Den försvinner i form av friktion. Mestadels, friktion kan ju vara många olika saker. Det kan vara ljud eller värme oftast. Så att i den vanliga världen är den mekaniska energin inte bevarad. Men i vår lilla skolvärld så använder vi att den är bevarad.